Idag är det så här okristligt tidigt. Alltså, det låter ju löjligt. Klockan är typ kvart över nio och andra skrattar säkert om oss. jag går upp fem på morgonen och ja, dricker kaffe intravenöst.” Dricker kaffe intravenöst. <laughs> Två deciliter kaffe. Ja. Rakt in i hjärtat bara. Men faktum är att vi brukar ju spela in typ så, här, så när vi är klara så är det typ lunch-ish. Det finns någon annan jäkla sajt som ska också köra en ja. jäkla fredagspanel. Och sen råkar det vara en sån här eh, halvdag på det här Ja, precis. Förstör allting. Hur ska man hinna med allt det här? Ja, jo, man får spela in jävligt tidigt helt ja. enkelt. Så om vi ser trötta ut så är det för att <laughs> vi är inte vana vid sånt här. Nej, det är, inte, det är inte rimligt. Uh, förra panelen så var ju jag borta, men då fick vi ju Gäster, de här. Ja, just det. Ja, fast det fanns ju kopplade personer till de här. Vi har inte kvar Zemtex heller. Nej, Semtexen dracks upp och det. vi åker inte åka till Tjeckien igen för att köpa en ny. Nej. Nej. Men det var ju trevligt ja. med lite gästspel. Det var kul. Ja. Det var, tog hela dagen att spela in. Bara. Ja. Annars var det Jag tog hela natten att rendera. Ja, på. det gjorde det <laughs> också på, av olika anledningar, min laptop. <laughs> Så det undviker vi i ja. fortsättningen. Men det gick, det är Och det gick snabbare när man lade laptopen i fönstret. <laughs> Så den kunde hålla frekvensen uppe? Yes, efter. då kunde den boosta lite högre än vad den kunde när den låg på mitt skrivbord. Det låter helt absurt egentligen. Ja, men det funkar. Ja. Som tur är har jag lång sladd till dockan, så den kunde verkligen ligga i fönstret. Ja, mm. ja är det, bra. Det, det är så man gör. Man lägger den utanför fönstret, sen går det snabbt. Ja, precis. Men det, det blev en, en väldigt lång panel. Ja, det extrem, var ju det med. det var jättelångt. Ja. min laptop bara... Oh. Jag menar, en vanlig som vi kör nu är typ 40 minuter. Den har var väl typ 1.15 eller ja, något sånt där. Och jag menar, bara den. Det är ganska mycket mer. Ja. Och, ja, även på, den där superdaten som jag har som inte är så superlängre så tar det ganska lång tid. Och sen liksom. kommer Youtube på det och bara nej men äh, tjena. Ja, vi hörs sen liksom. Är det någonting över en timme som man ska rendera på Youtube. Bara, så. Ja, nej så. men kör ja. Ja. Men äh, ja, men det var kul. Det var kul. Det var mycket folk här. Vi får se om ja. vi gör mer om ja. sådana grejer. Det är sådana här synergier ni vet. <laughs> Världens synergier. sämsta ord. Exakt. <laughs> <laughs> Äh, men det är ju en fördel när vi sitter alla på ett kontor och vi har tre stycken sajter. Då kan man plocka in folk när man är. pratar om saker. Pratar man om spel kan man plocka in dem från FZ. -ta. Pratar man om eh, Apple kan man plocka in dem från 99Mac. Så är det. Ja, det är ju trevligt. Och sen när vi startar en hästtidning och börjar prata om hästar, då plockar vi in dem hit också. Precis. Ja. Eh, och jag är ju väldigt taggad på just Det är jag definitivt. Det är lite det jag brinner för. Det och golf. <laughs> golf. Man, ja. Vi kom fram till att det var... Det var hippt för ett par år sedan, då skulle alla hålla på med golf. Ja. Alltså, alla hade, Många höll på med golf, men då var det riktigt det såhär. Då, så då skulle alla som inte kunde spela golf, spela golf. Mm. Det var illa. Jag man kan kombinera hästar med golf. Det blir ju typ hästpolo. Det blir det Nästan, Det blir det ganska... Ja, ja. Nej, men det, är, det är en rimlig sport. Ja. Nej, men det, är, det, det ska jag börja med. Hästpolo. <laughs> man skulle kunna tro det. Jag har en sån här. Ja, det Raffet Fram, jag på får får mig. Mm. Nej, jag har nej, det har jag inte. Det är min framtid. Hästpolo. Ja, ni, ni vet vad ni hörde du först. Ja, att den är Jonas är stjärna Om ja. några år här, då kan ni spåla tillbaka hit och bara... Det var där framtiden. det började. Framtiden, det var redan där. Alltså, undrar om alla ska ha en orange vägg eller vad som händer. Äh, FZ är ju jävligt heta på att inte ha den i alla fall. Ja. Med deras experiment med green screen. Alltså, vi har så... ju en sån här <laughs> green screen. Ja, det kan man ju... Det är ju fan. Man kan. Man kan hissa ner saker här, titta. Så, ser nu ni? är det green. Ja. Och nu kan vi eh, lägga in saker i bakgrunden. Typ. Det här är väldigt riskigt att göra eh, på film för att det kan gå lite ut som helst Men det, det gick bra. Problemet med greenscreen är att man måste belysa bakgrunden väldigt väl så det inte blir några skuggor. För annars så ser det jävligt ut när man lägger in den här bakgrunden. Så vi har inte riktigt löst det än. Kanske löser sig någon gång. Ja. Ja. Så här. Och sen så krävs det med lite mer renderingskraft också. Att köra den. Men vi, alltså, vi, vi har en idé om hur det ska funka. Ja. Så, eh, ja. Ja. precis. Skicka inga YouTube-tutorials. Så här gör ni. Utan vi, vi vet, det, är mera ja, det är mer praktiskt. Det här, det här rummet är inte jättestort heller. Så, ja. Men i alla fall, det finns idéer där. Ja. Just där. Det jag har ingen aning om vad vi ens pratar om längre. Inte jag heller. Jo, alltså, jo, det vi... vi <laughs> du var ju borta. Ja. Det var därför det blev en specialpanel. Ja, så du missade typ allt som hände en vecka. Ja. Och sen kom du tillbaka. Och sen den här veckan har jag gjort andra saker. Ja. Och inte, jag har ingen aning om vad som pågått. Så att vi, här står vi ju liksom. Det är typ såhär, den blinde leder den lame. Lite ja, jag har ingen exakt. aning om vad fan som pågår. Nej, äh, det, det är lite oklart. Var är Jakob någonstans? Jag vet han som har vi skrivit merparten av de här nya Han var ju här igår. Han skulle stannat här. Och det borde han ha gjort. Så kunde han bara, bara liksom oss genom den här dimman av osäkerhet. Ja. Ja. Det är att vi är så jävla bra. Det är ju det. Ja. att vi liksom kan läsa i kapp Och mm. att vi har bra minne. Mm. Ja, det är bra. talar för det själv. Vissa dagar i alla fall. <laughs> men vi sätter igång. Ja. Uh, AMD och Nvidia tillverkar grafikkort. Uh, de har även multi-GPU-tekniker, SLI och Crossfire. Så man kan köra två grafikkort samtidigt, eller ännu fler tillsammans. Uh, men med DirectX 12 så kommer det någonting som heter Explicit Multi Adapter Unlinked. Där man kan använda grafikkort av olika typer och länka ihop dem. Det är en av de stora grejerna med DirectX12, förutom massa andra grejer. Och det låter ju jävligt coolt på pappret, men vi vet ju sedan tidigare att med andra tekniker, till exempel det här Lucid Logic Virtu <laughs> där man kunde kombinera exempelvis en IGP och en, ett diskret grafikkort och de skulle vara jättekraftfulla tillsammans. Det funkade skitdåligt i praktiken. och Det finns massa olika sådana varianter som har dykt upp och sen bara försvunnit för att det funkade helt enkelt inte. men nu har Anantek testat eh, en väldigt tidig version av det här Ashes of singularity? Alltid ja, Ashes. alltid Ashes. Och innan det var det Star Swarm. Mm. Det är alltid samma sak liksom. Uh, ashes of singularity ska komma ut nästa år, men det är ju så här tidig alpha-version. Och Anantek har fått tag på en ännu tidigare version som inte ens är alfa. Det är någon form av superduper prototyp. Men där kan man då använda det här uh, Unlinked-läget med grafikkort. Som man kan testa exempelvis. ett är 9 Fury X och ett 980Ti tillsammans och se vad som händer. och Det hände faktiskt saker. Det händer fipsar. Du det är, är väldigt intressant. för Dels har de ju testat att köra typ ett 980Ti och ett Titan X tillsammans. Men det fick sämre resultat än om man körde ett uh, Fury X och ett 980Ti. Det var jättelustiga resultat. Men det gav verkligen ordentliga prestandasiffror genom ja. att kombinera två olika tillverkares kort. Och sen också, eh, spelar det roll vilket kort som satt som primärt och ja, vilket precis. som satt som sekundärt? Och det spelar olika roll beroende på vilken generation det var. När de testar med gamla kort, typ 680, 79, 70 var det va? Då ja, det. spelar det ännu större roll vilken ordning kort satt. Så det blir ett jäkla så då ska det. man hålla på och liksom mixa fram och tillbaka sådär också. Och jag tycker det är en, det är en jätteintressant grej mm. och speciellt också om man kan, det ska ju gå att kombinera på ett vettigt sätt med igp till exempel. Så man har en, en hyfsad IGP uh, och sen så har man ett diskret grafikkort så kan man få en liten extra. Umf. Det är ju lite som om man tänker AMDs, vad hette det, Hybrid Crossfire? Ja, Var det, så? Eh, Men, det, det hette väl det. Jag, det jag vet inte, det har bytt namn, Graphics, Dual graphics uh. Ja, just det. Det heter det. Eller heter det. Och det är ju det här med att använder IGP tillsammans då med ett grafikkort av en viss klass och kan få dem att arbeta i, i Crossfire. Det är också en sån grej som på pappret har varit en bra boost, men som i praktiken alla gånger vi har testat har fungerat ganska dåligt. Ja. Det har varit antingen väldigt mycket microstatter och den typen av ryckesproblem eller dålig prestandaskalning. Det är mm. väldigt sällan man har kunnat få båda. Men det här kanske liksom löser det här problemet lite. Men det är ju lite snack om det här sett i forumet att att det inte mättes frametimes eller hur? Nej, det? det fanns Nej. ingen ordentlig liksom, mätning av det. Och det. Enligt deras white paper så införs det en viss latens också när mm. de här ska kommunicera med varandra. Så det är väl, Vad man kan gissa på, i alla fall i dagsläget, kanske inte är fullt lika bra resultat som att köra med två stycken likadana. Nej, lika att det blir, blir ryckigare att ja. flyter sämre upplevt flyt. Men, ja, precis. men det är i alla fall intressant att se att en så tidig version av Verkligen. Att det ändå funkar så pass bra som det gör. Det är... Jag trodde det skulle bli skitdåligt. Ja, jag med! Jag med. Det var det jag på, att se grafer som bara så ah, här får du sämre prestanda när du lägger till ett till kort", ungefär. Det är... Men ja, så det finns kanske någonting kul framöver med Darktext 12. Förutom de här andra eh, close-to-metal-funktionerna. som är bra. Close-to-metal, så kursiverar man det för det, ja. finns, det går inte att, eh, att översätta det. Man kan skriva, vad är det? jag tror jag kommer försökt med nära någon gång. Ja, då blir någon väldigt upprörd för det var inte samma sak. Nej. Svårt det där. Jordnära. Jordnära. Jag ska bara skriva det. det är jordnära funktionerna. Ja. För det är precis samma ja. sak. Okej. Ja. Nej, men det ska bli kul att se. Mm. Uh, förutom det jag sa har det snackat lite om sin kommande generation grafikkort i Arctic Islands-familjen. Uh, och nu jäklar ska de dubblera energieffektiviteten Lisa en gång till. säger. Ja, hon säger det många Hon har sagt det förut, hon säger det igen. Nu jävlar ska det dubbleras. Alltså. Från nuvarande generation då med <laughs> Fiji och allting så ska man kunna få ut uh, Dubbelt så hög prestanda vid samma energiuttag. Mm. Ja. Och det gör man dels genom arkitektoniska förbättringar och dels genom en krympning till både 14 och 16 mm beroende på vilken tillverkare man använder. Och så ryktas det sig också att det är dubbelt så mycket transistorer i flaggskeppet jämfört med nuvarande generation. Istället det blir så, jättemånga transistorer. Typ 18 stor. miljarder kanske det var. Något sånt. 16 och, jag kommer inte ihåg siffran exakt men väldigt mycket. Och den kommer att heta Greenland. Och sen finns det en som heter Baffin från Baffin Island och sen finns det en som heter Ja, det sista är tre stycken här, som surrar runt det, ryktes men, men, ja. men Greenland ryktas i alla fall bli nästa flaggskepp. Ja, och på tal om flaggskepp så är det ju HBM som gäller nu. Framförallt HBM2. Det blir till både Nvidias och AMDs nya flaggskepp. Mm. Men HBM är ju inte jättebilligt. Nej, det är inte Nej. Det. Och som ett alternativ där så har nu Micron någonting som heter GDDR5X. Som helt plötsligt bara seglade upp från ingenstans. Jag tror jag och Jacob pratade lite om det förra veckan. Först själva GDR5X. Ja. Det bara kom ja. och poppade Skitintressant alltså. Ja. Verkligen så här. Men ja, tanken då är att man ska... Ja, med det här, vad är det Vad de har de gjort? De har dubblerat prefetchen till 64, ja. och så bumpar de även klockan på den. Ja. Ganska rejält. Så man ska, om man tänker då, att det är 970 eller 980, så kommer man få ut vad sa vi, om det var 320 Gb per sekund, eller per sekund, ja. med Precis, och ja. sen skulle det finnas möjlighet att steppa upp det en steg till på ja. frekvensen då, och komma upp i princip samma nivå som HBM i dagsläget, om det, 500 GB ungefär. Men det som är intressant nu är att är Micron helt plötsligt har sagt att ja, men det här kan vi rulla ut redan nästa år. Ja, eh, det, det är, så här, från, ja. från ingenstans. Från ingenstans. Så det, ja, det är spännande och tanken är väl då som det ser ut att det ska användas i icke-toppmodellerna. Helt ja. enkelt bara för att HBM är för dyrt och för svårt att få tag på. Exakt. Och sen fanns det ju också andra fördelar som att det funkade utan att behöva modifiera allt för mycket. Det var bara lite småfix som behövde göras. Så det verkar som att det är ett intressant alternativ om det nu är så snabbt som ja. du säger att det är. Och redan nästa år. Ja, det är också väldigt... ja men det är ju skitbra. Då kan de rulla ut det på alla andra korten ja. som inte äh, är, är... topp-topp. Det är en konstig grej. Det är en jättekonstig grej. faktiskt. Att det bara ploppar upp så ja. från ingenstans. Ibland Folk kan hålla saker hemma ja. Uppenbarligen. <laughs> Tydligen. Oh. Uh, yes. R9 Fury, det finns inte jättemånga olika kort där ute, men det börjar breddas ut lite mer. Oh. Och, eh, vi ska gå in på en väldigt viktig sak som har diskuterats lite om eh, att vi inte testar så mycket AMD-kort, men det finns en anledning. GigaByte <laughs> eh, hoppar på tåget nu, så de släpper ett r Fury med Windforce 3X. Ingen jättehög odds direkt. Men nu ska vi gå in på det här, att eh, vi vill testa R9 Fury. Mm. Ja. Eh, så därför så approachar vi tillverkare som gör r Fury-kort. Det finns inte så många där uppe som ni kan gissa vilka. Nej, det är faktiskt just nu är det ingen som vill skicka ett RNA, eller, vill eller kan skicka ett RNI Fury till oss utöver de som vi redan har testat, alltså Sapphire och Asus. Yes. Eh, tyvärr, det är så ja. det är. Eh, de säger att det finns inga kort, det finns inga GPUer. Det finns inget intresse. Det enda vi kunde få tag på var en vattenkyld variant. Det ja, vi, kändes typ så här. Den känns lite ointressant. Vi vill hellre titta på de här luftkylda mm. varianterna. Tråkigt men sant. Ja, det, det är skittråkigt verkligen. Jag tycker att Fury är en jätteintressant produkt. Speciellt när priserna har hamnat. i har liksom, Strax över 5 000 kronor har de varit nere. Och det är jätteintressant och jättespännande i det segmentet. Och, men det verkar tyvärr som att intresset från tillverkarna är jättelågt. Ja. Jag tycker det är tråkigt. Jag tycker det är skittråkigt verkligen. Uh, och, uh, även när det gäller, Jag vet att många har velat ha ett test på R9390 till exempel. Och uh, tror du det, eller? Det, det är i princip klart det testet, men vi väntar på ett kort. Ja, det är lite samma där. Vi väntar verkligen på att få, uh, få ett exempel som vi vill ha för att kunna uh, dubbelkolla vissa grejer och bekräfta vissa saker. Ja. Mm, så, uh, så fort det landar så, så blir det ett r 390 test Det är ja. Kenneth som har jobbat med det. Precis. Och det känns ju bra med tanke på att vi hade ett sånt i vinterdatorn också. Så mm. vi vet ju att r &E 390 är lite, ett jätteintressant grafikkort. Och speciellt nu när det har gått ner i pris så mycket som det har gjort. Alltså vi hade ju ett vinterdator, det är just det vi, vi... Det kommer ju en andra revision av det här ja. som vi pratade om i vinterdatorn. Ja. Det är den vi väntar på. Ja. Vi vill inte göra ett test på revisionen som eh, är död. Utgående. Nej, precis. Ja. Den, och den nya finns i butik redan. Ja, men... ja, det, är det, här, det är det här problemet med, med att det finns samples och sen finns det butiksexemplar. Och de är inte riktigt kopplade till varandra. Inte alltid. Okay. Nej, det är udda där. Men Sådär. det är på gång i alla fall, R9390-test. Ja. Eh, sen så är det även på gång andra avdelnings lanseringar under hösten. Ja, precis. Eh, så, så det blir, det det blir, blir mer AND-grafik blir blir också. Mer inte bara 980TI. Det är bara för att det finns så många 980Ti-kort. Vad fasen ska vi göra? De slänger de ju på oss. Jag tror det är slut på lagret Ja, vad synd. Det. Ja, jättetråkigt. Eh, nej, men det, det, är lite, det blir nog inga grafikkort alls egentligen, förutom möjligen när ni R9390 den närmsta tiden. här. Utan vi kör lite andra grejer. Ja, det är bra. Så här. Mixar upp det lite. Mm. Miljöpartiet, de gillar miljö. Det gör de. De gillar även kultur. Ja, just ja. det. De har haft en arbetsgrupp, ja. eh, som har en, eller en arbetsgrupp tillsatt av Miljöpartiet. Ja, precis, ja, ja. Det är väldigt mycket ja. ord här som har gått igenom framtidens kultursatsningar och hur det ska fungera. Och en del av det här var ju då att eh, de vill använda någon form av bredbandsskatt för operatörer då som verkar i Sverige för att finansiera andra kultursatsningar. Ja, mm. precis. Så bredbandsskatt ja. för mer kultur. Ja, så. Ja. Och Det blev ju lite, lite storm av det här, kan man ju säga. Både hos oss, hos FZ framförallt, ja. men även DN, Aftonbladet och så vidare spann vidare på det här ja. med mer eller mindre aggressiva formuleringar. Ja, och Miljöpartiet var tvungna att gå ut sen och förtydliga att det här var ingenting som var färdigt, utan det här är bara ett förslag som har lagts in. Att det, det är en arbetsgrupp, det är inte partipolitik Nej. än. Utan det ska, och sen då även, eh, vissa den vill jag minnas gick ut och menade att det här, det här känns som en dålig idé. Och liksom, vi kommer nog inte genomföra det här. Nej. Eh, men så vet man ju inte. Det kan ju ha varit att ja, men vi låter det här gå ut i media och ser hur reaktionen blir. Det blir ett test bara. Ja, men, det, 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 menar, det är klart att det funkar lite så ibland. Ja, ja, men det men tror absolut. Jag absolut, man måste vad som lite. Men, eh, nej, men grundidén var väl i princip att det skulle finna, och, och Det som många hakade upp sig på var väl att man fick känslan av att spel och gaming inte är kultur överhuvudtaget. Mm. Utan kultur uppfattade många då som att det är typ ja, men det är konst och ja. den typen av eh, mer klassisk kultur. Och då är det, det, det var det var inte populärt. Nej, exakt. För spel är också kultur. Ja, ja. men det är det. Ja, exakt. Och spelar man banjo ska man ha samma rättigheter som när man spelar spel. <laughs> det ska man verkligen. Ja. ja, precis. Så inbredd. Ja. <laughs> sjukt bra film. Ja, den är riktigt bra faktiskt. Jakob älskar <laughs> den. Speciellt ett visst citat Jakob. Jag är helt tänkt på Jakob. Står där och är kobb. Från Miljöpartiet vill ändra dem nu. Det här, jag tror inte det här kommer bli någonting. Nej, det känns Men, äh, verkligen inte äh, som Men det var väldigt roligt dock med den här gröna grejen som ja, det här kulturutskottet ja, ja. som var grön och som på internet fick smeknamnet bas lilla gröna. <laughs> väldigt elakt men väldigt roligt. Ja, faktiskt väldigt roligt. Ett problem vi har på kontoret. är Folk som använder tempo på mekaniska brytare. Titta på er FZ. <laughs> ja. Kalle framförallt. Ja. Brrrt. Det är jätteskönt att skriva på och har man använt det så är det svårt att gå tillbaka till att skriva på någonting annat. Problemet är att de låter väldigt mycket. Mm. Och det här vill ju då Cherry rätta till med sina RGB Silent-brytare. Eh, och eh, nu är det så att Corsair har exklusivitet på de, de första sex månaderna. Med sitt Strafe RGB Silent. Det är 30% tystare. Det är 30% tystare än eh, motsvarande MX-brytare. Eh, sen vad det betyder i verkligheten. Det återstår 30%. att att 30% kan ju betyda allt ifrån 30% till 30%. Ja, det kan det ja. göra. Det kan det göra. Så det. Men så är det då <laughs> Ja, precis. Uh, vi har anmält intresse att få ett sådant tangentbord. Uh, det finns redan exemplar ute för test på många sajter, ser jag. Men det är inte nordisk layout på det. Och om vi tar in ett tempord som inte har nordisk layout, då kommer alla i kommentarstolen skrika Vad fan har de gjort med NT-knappen? Det ser ju ut som någon idiot har gjort den. Ja, ah, men det är så det ser ut i USA. Och säg inte nu så här, men, nej men det är väl klart folk förstår det, för det gör de inte. Vi det har gör testat. Inte. Det, är inte värt, det är inte ens värt det. Vi kan ta in ett tid. Nej, det tänker jag inte. <laughs> Alla kommer bara att jag tänker inte köpa det där för att jag har en konstig Enter-knapp. Oh, äh. Jacob har haft samma problem med bärbara datorer. Ja. Han har plockat in, men titta här, det är ju fel Enter-knapp på den. Och Jakob säger, ja men det... Ja, men, ja. ja mm. still. Vi ja. inväntar, någon gång i slutet på november tror jag det dyker in i alla fall. Ska det bli kul att se om det är 30% tystare? Hur ska vi mäta det? Jag vet inte, decibel. Ja, jag ja. vet inte. Det får bli en video där man gör såhär. Subjektivt kanske. Alltså om du har ett och sen byter du till ett annat och så får jag som sitter mitt emot. Ja precis. Lina. Typ såhär, har du mindre huvudvärk idag än vad du hade igår? Kan vi ta ett double blind-test på något sätt? Det kan vi definitivt ta. Mm, att du sitter bakom en skärm ja, och skriver. Ja precis. Vilket jag till, tycker du var tystare? Vilket... 1-5 på olika tangentbord. Ja. Det vore intressant. Så kan vi blanda in någon annan av de här brytarna också som inte är från Cherry. Som också påstår sig vara lite sist. Så måste vi ha lite mer personer med oss. Inte Kenneth, för han är trummis. <laughs> ja, nej <laughs> han, <laughs> exakt. <laughs> eh, men, ah. Ja, nej, men det blir bra. West mm. jag, jag, jag. Jag <laughs> &ampple <laughs> uh, Western Digital är ju väldigt stora på hårddiskar. dels. Uh, Och de har nu köpt upp Sandisk som är väldigt stora på Flash. Flash ja, främst. Mm. Uh, för 158 miljarder kronor. En ganska stor affär. I både pengar och aktier? Bara. Både pengar och aktier, precis. Uh, så de plockade upp uh, Sandisk, eller deras verksamhet för uh, USB-minnen, minneskort och allting. Men även SSD-verksamheten, där de har ett uh, 15-årigt licenssamarbete med Toshiba. Uh, vilket är jättebra för Western Digital, för då får de tillgång till för den Flash-tekniken mm. också. Så, ja. VD, SSD, All In. Exakt. Mm. Det var nog en ganska bra val där om man ska ge sig in i, på den marknaden. Att köpa upp sandisk. Och det känns också som en rätt framtidsgrej för VD. För att mekaniska diskar, ja. alltså det går ju fortfarande en stark marknad. Men det känns som att på sikt så, ja. Ja, ja. precis. Mm. Ja. Det är vad det är så att säga. Intressant affär i vilket fall som helst. Flashbaserad lagring finns även i mobiltelefoner, surfplattor och andra saker. Eh, och det är ju Samsung medvetna om, men de vill inte betala till Copyswede för det. För Copyswede vill ju ha sina pengar. Det är privatkopiering som alla vet. Inte piratkopiering. Och Nu har Samsung förlorat mot Copyswede i tingsrätten. Och De måste alltså rapportera in alla surfplattorna och telefonerna de har importerat sedan december 2013. Om jag inte minns fel. Eh, då ska, då, då ska helt enkelt kopierings... Eh, vad heter det? Kassett... Va, Kasset... Vad heter den gamla? Alltså Kassettbandsavgift eller kassettbandsskatt. Men det, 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 det officiella är väl privat ja, okay. är det privatkopieringsavgift. Privatkopieringsavgift. Ja. Ja. Ska då betalas. Samsung är inte glad över det. Ja, inte elektronikbranschen heller. Jag tror det finns ett... Äh, copy är jävligt nöjda. Ja, det är ja. de. Mattias där, Åke Han, han, han bara, tyckte det här var bra. Det är en seger för ja. kulturskapandet. Det bredbandet. Skatt och, ja, skatt och alla. Nej men alltså det här, är ju, det här är ju klassiskt, Det är ju så... Samtidigt, jag menar, Copyswede, de har ett mandat och de ska liksom följa det. Ja. Och det gör de. Ja. Men i grund och botten är det ju, alltså, det är ju lagen och regelverket ja, som Ja precis, som måste... Ja. Alltså, på sätt och vis så är det ju väldigt rätt att Samsung fälls för det här. För om alla andra ska betala för det. Ja. Varför skulle Samsung vara undantagen? Sen att hela lagen är åt helvete. Det är, en... det är ju mera där. Ja, precis, det är ju ingen en... idé att liksom sitta och, egentligen och pissa på Copyswede. Utan man borde... Pissa på ja, grusen. precis. Liksom, ja, på <laughs> själva bestämmelsen. Så den måste ju bort först. Sen så kan man ta hand om allt. Ja, och då. Och då borde ju Copyswede automatiskt. Eller, ja. automatiskt. Precis. Ja, det, det är ju väldigt liksom... För att all tanken är att det ska vara särskilt tillägnat i till privatkopiering, För det är ju en bärbar dator. Som alla vet. Ja. Nej, det, nej! Nej! Och så har de ja, men vi har gjort en undersökning som visar att så här många för två år sedan. En... Och till att börja med, för två år sedan. Ja. Det är åner ja. i den här liksom, åldern vi lever i. Två år sedan. Och dessutom så här, men hur frågan är, Vilka frågor Alltså det är ju helt... Ja. Mm. Nej. Mm. Ja. Det enda som är positivt med de här typen av rättsfall är att det uppmärksammar det här återigen. Hur... Hur dumt det är. Mm. Så ja. går det med den dokumentären? Jag den? vet inte. För den blev väl fandad, eller hur? Det blev den. Ja, det blev. Vi inväntar ja. den. Det gör vi. Två år säger vi. Mm. <skrattar> mm. Just det. Ja! Eh, Youtube. Eh, Betal-Youtube har det varit snack om ett tag. Eh, som nu heter Youtube Red. Ska lanseras Det är ett i... jättedåligt namn. Vet du det är det. ett skitdåligt namn. Av faktiskt. vissa anledningar. Alltså, det är inte bra. Nej, men om man söker på Kub Red ah. så får man eh, hur fan tänkte de där? Jag vet inte. Nej. Det är jättedumt. Ja. ja, vi behöver inte göra det, eller så gör ni det. Vi går vidare. Ja. Ja. Skitbra. Uh, för ungefär 10 dollar i månaden får man reklamfritt YouTube. Man får även Google Play. Man får även vissa speciella program på YouTube som bara är för prenumeranter. Bland annat Pewdiepie kommer att ha. Ett man får offline-stöd. Man mobilen. får offline-stöd. Och det är ju trevligt om man vill offline-titta. Ja. ja, Och sen när det lanseras i Sverige, det är oklart. Ja. Ja. Men de har fortfarande redan rullat ut, eh, som vi fick till våran, att vi måste godkänna YouTube Red-avtalet ja, för att det. våra videos ska kunna tittas på i USA av prenumeranter. Just det. Eh, ja, ja. Eh, jätte Men vi får inget för den, vi måste godkänna det. Ja. Eh, Problemet är att man klickar på det så här, så här gör du, så det ska det pluppa upp under, men det gör det inte. Nej. Så att man kan inte godkänna det här nya avtalet, för det går inte. Det finns ingenstans. Så bara, ja, du glöm inte att godkänna det här. Jo tack, jag skulle gärna göra det. Men, Om det gick. Eh, men det har att göra antagligen med att Youtube som webbsida, eh, speciellt på admin sidan är... Eh, it's kind of bad. Ja, faktiskt. Eh, men så är det i alla fall. Det kommer kanske till Sverige någon gång ja jag har kanske godkänt avtalet då. <laughs> Annars blir alla våra videos privata. Då kommer ni inte se den här panelen. Alltså vi använder ju inte ens monetation-biten. Så egentligen borde det bara gå Nej, Tydligen inte. Ah, Skitkonstigt i alla fall. Nu går vi in på spelkonsoler och lite spelsnack. Vi uh, börjar med Playstation 4. Som nu officiellt har prissänkts i Europa. Efter prissänkning både i Japan och i USA. Så riktpriset blir 350 euro. Vilket är 50 euro ner då från det tidigare priset Och kolla om på prisjakt just nu så ligger den mellan 3-3 och 3-5 och och ungefär. om man kollar. Vilket av en händelse råkar vara ungefär exakt där Xbox One ligger nu. Utan kampanjer också. det kan bli. Ja, och det var väl inte helt oväntat med tanke på att Microsoft har gått ganska hårt åt med Xbox One, med aggressiv prissättning. Och nu är det ju snart julhandel och då vill man ju placera sig helt rätt där. Ja. Men Jacob spekulerar det att den kommer att sjunka ner 3000 kronor, PS4. Ja. Men visst har det varit 90 kampanjer men det har ja. det. Så. Och jag mena, och med tanke på att xbox One har varit nere på 2,5 liksom, mm. så de kör ju mycket kampanjer. Så är man intresserad av en ny konsol så kan det vara värt att bara vänta och kika lite efter kampanjerna. De, de brukar dyka upp. Snart är det ju Black Friday också. Oh. så till xbox One så kommer det snart en uppdatering som ger en Windows 10, ett nytt grafiskt interface, bakåtkompatibilitet med Xbox 360-spel. Det nuvarande interface är skitdåligt. Ja, det, ja, ja. Jag tycker det. det nya ska tydligen kanske inte heller vara superbra vad jag har hört av de som är med i det här previewprogrammet. programmet Men det är bättre. Men det, ja, det kan ju inte vara sämre ja, det, Nej, ja, det är en definitionsfråga. Ja, precis. Det är i för sig väldigt sant. Så, men eh, vad sa de? I november ska det rullas ut. Mm. Så det är ju inte alls långt kvar. Vad är det? det är runt 100 360 titlar va? I ja, första precis. Så, nej, men det ska bli skitkul att, att pröva den bakkompatibiliteten och mm. se om den, om den lever upp till... Det har varit lite varierande av de som har varit i preview. Vissa ja. titlar bättre än andra. Kan Exakt. Säga. Så det, det ska bli intressant. Var det typ Jakob som var intresserad av att köpa en Xbox One Och sen så bara, men, kan lika gärna köpa en Xbox 360. För det enda mm. jag egentligen vill göra var att spela Xbox 360-spel. <laughs> ja, jag, jag tycker det är jätteintressant att, har några Xbox 360-spel kvar. Även om jag inte har en Xbox 360. Jag tror inte jag har några kvar alls faktiskt. Däremot har jag nog några digitalt. Ja, tror just jag. Jag. det. Men tanken är väl att de ska vandra vidare också, jag eller hur? Förutsatt att stödet finns i alla ja. fall. Och det tycker jag är schysst. Yes. Fallout 4. Är det ute till nästa Fredagspanelen? 10 november, va? 10 november, nej. Är det är inte det? Jo, det är det. tillsammans. Shit. Så när ni ser på nästa panel, då är det redan ute. Uh, två saker. Dels får det ju Modstöd på konsoler. Ja. ja Förutsatt att moddarna är skapade på en PC. Ja, vilket. Ja, jag menar vem sitter på en konsol? Det fanns tydligen många som hade förväntat sig det, att man skulle kunna sitta och göra sin Men det är jätteklumpigt. Ja, jag tycker också att det låter lite. Ja, I vilket fall som helst. Och Fallout 4, om du köper det på fysisk skiva, så är det ungefär samma sak. Fan. Ja. Ställ dig. Trött. Full så är det samma sak som Metallgear Solid 5, att det är inte är det kompletta spelet på, på skivan. I MGS fall så fanns det bara en installation som är för Steam, så lite så illa är det inte. Utan det finns fortfarande innehåll på det, men de måste fortfarande komplettera med filer från Steam. Där har det lite, alltså, dels vet vi ju inte datamängden på skivan kontra datamängden på Steam, Nej, hur mycket precis. som måste laddas ner och sådär. Men det är ändå ganska många som är upprörda. Det är fler än vad man kan tro, både i Sverige och utomlands, som mm. sitter på väldigt dåligt nät eller begränsad Absolut. datamängd. Och sådär. Det här är ett problem. Som är vana vid att kunna köpa ett spel och sen bara spela det med minimal internetanslutning. Ja, Men, alltså trenden går ju här. Det här är inget nytt i sig. Det är bara att Folk blir lite överraskade varje gång det händer. Ja, precis. Om med tanke på att nästan alla spel har ju en Day One-patch nu. Liksom. Så det finns det ingen poäng med att köra originalinnehållet på Nej. pivan Så, ja, Men Far Cry har gått guld också. Eller Far Cry? Fallout? 4 Far Cry guld Far Cry Primal. Far Primal. <laughs> ja, just det. Det har gått guld ja. i, vad var det? 27 versioner? Ja, det är många versioner. Ja. Oh, det gäller att välja rätt. Av alla ja. Ja, 27. Ja. Om Allting går som det ska, vilket det inte alltid gör, så kanske vi får Halo 5 på PC. Ja. ja det är ju egentligen bara lite så här spekulation, men samtidigt inte. Alltså, möjligheterna finns. Ja, ja men möjligheterna god finns potential liksom ja. för det. det som är lite dumt det här med att, att liksom lansera Halo 5 på PC är att de föregående titlarna är inte jättebra representerade på PC. Inte. Det är typ Halo 1 och Halo 2. Så ska de göra alla då, eller ska de? Ja, de borde ju göra en... en master... Ta master Chief Collection, slänga ut skiten på PC. Mm. Pang, bom, tjong. Det, det, ja. det är inte svårare än så. Det är lätt. Det gick ju jättebra på Xbox One. Ja, ja, det var inga problem nej. med master Chief Collection överhuvudtaget. <laughs> alltså, fan. Nej, men ja. det, det är lite, alltså någon skrev någonting som tolkades mycket på PC och sen gick någon annan ut på Twitter och sa att nej, men det här det här kommer inte hända. Men då kunde det tolkas alltså som att det bara inte fanns en konkret plan men att det fortfarande... Och så nu är det, det är liksom, det är rumor mill på hög ja, Han sa det, men han sa det. Och sen, så. Men sen var det ju också, var det inte under en pressvisning av Halo 4 eller whatever som det fanns ett mus som kom upp och ploppade, ja, och ploppade upp, ja. upp. mus musgrejer. Och, och de bara nej men det här är bara för developer”. Ja. För det portas från PC, PCP PC, PC, mm, sådär. Och Sen blev det aldrig något. Så att någonstans, det känns som att det hela tiden finns en tanke, ”Fan, vi borde göra Halo för PC med”. Alltså, de alltid har den dörren öppen. Ja. Men samtidigt, det är ju något som driver, det kommer ju inte hända för jul så att säga. Nej, det är nej, nej. något som driver Xbox One-försäljningen. Ja. Men att det går att ta Halo 5 till PC, det känns som att ja, alltså. Ja, det är ja, Absolut. <laughs> lite så. Eh, jag har annars läst recensioner av just Halo 5. Folk verkar generellt ganska nöjda. Ja, det tycker jag också faktiskt. Uh, och det är väldigt intressant att de verkligen har siktat på 60 fps också. Mm, och det verkar funka. Ja, och tekniken de använder för att göra det. finns en jättebra artikel på Eurogamer mm. där de uh, går igenom exakt vad det är de gör för att de har lite så adaptiv uh, upplösning och sådär. Ja, Skitintressant faktiskt. Mm. Uh, vilket får att se bitvis jävligt med det, det 60fp. Ja, 60 FPS. Ja. Batman Arkham Knight mm. håller inte alltid 60 fps. Speciellt inte när det släpptes, när det hade en 30 fps cap. Liksom. Ja, okay. Men det släpps på PC igen nu, efter att de drog tillbaka det. Uh, det funkar fortfarande inte fullt lika bra som uh, de hade velat. Så Warner Brothers ger nu ut gratisspel till de som har köpt uh, det här spelet. Ja, ja. Typ alla gamla världens spel. Ja, egentligen. precis. Ta ja. de här och håll tyst bara. Ja, lite så. Ja. Nej, men det, det funkar ju sjukt mycket bättre. Det gör det ju. Jag eh, ja, spelar inte själv, men vi har några på moderatorer och så där som sitter och spelar det här. Och de säger ju att det fortfarande är crashigt och buggigt. Men ja. samtidigt verkar många nu faktiskt kunna spela igenom det utan några problem. Så att det beror säkert mycket på årlig konfigurationer och så. Men att, alltså det mm. Det är ju lite polish ja, men. Liksom. Precis, precis. Alltså, När det var så trasigt som det var så kommer det kanske aldrig gå att få det perfekt. Nej. Ja, är det... Vilken Fake jävla klass du alltså. Ja, ja, det är lite shit. så. Det är, det är lite... Ja, ja, det är årets Unity. Ja, Nej. lite så. Ja, precis. Så, nu kanske det är sista gången vi behöver prata om Mark and De ja, Nu ja, när fast. det är släppt och de liksom har vaskat av det helt och hållet. Klart. Ja. Du kan vi snacka lite Overwatch istället. Ja. Blizzards nya. FPS, äh, MMOBA... MMOBA menar jag. Ja, MMOBA. Just... Fast när jag spelade, jag har svårt att se. Alltså jag köper MOBA, att man väljer mellan många klasser. och ja, så här, hey, Men Det är ju F... ett... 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 Team Fortress-känsla, ja. FPS. Alltså, det är väldigt... <roup> man push the cart, liksom. <gård> Men vi fick uh, beta tillgång Ja, just det. Ett gäng ja. som drog ihop, streamade. Ja. ja, vi hoppades på att ganska många skulle kunna få tag på betan och vi flaggade konton, inte nycklar så att man kunde bara egentligen vänta och hoppas. Men vi var egentligen bara jag och Kenneth i slutändan ja, som, som fick betan i tid. Ja. Så vi streamade och körde Overwatch och testade och ni fick, de som tittade fick följa med oss när vi gick från vi har ingen aning om vad vi håller på med till att faktiskt ha någon form av idé om vad, vad tittaren gick ut på. Så det kan ju vara kul det med. Ja. Men alltså, jag tycker det det, det här är ju gjort för att det ska bli nästa stora e-sport titel. Liksom. Det är ju ja. lite underförstått att det ska vara så. Eh, och jag, jag vet inte, alltså det, det är kul och så där och det känns blizzard-ish, ganska balanserat eh, på många sätt. Men eh, som någon skrev, vad är det som gör det här spelet unikt? Ja, pss, det är inget egentligen. Nej. Alltså det, är deras, det är deras take på det här eh, eh, lagbaserat fps-a ja. det, det, det är liksom inget. Ingenting i spelet som är superunikt skulle jag säga. utan Det är bara ihopsatt på ett nytt sätt och det är, det är kul. Det flyter jättebra för att vara mm. veta. Det ser, det ser bra ut enligt den grafiska stil de har valt. Det mm. finns lite intressanta karaktärer och sådär, Men det är inte typ så här. Wow, det här var helt nytt. Revolution, Nej, men och... precis. Utan det är mest bara... Alltså jag tyckte det var tillräckligt kul för att sätta mig dagen efter och spela några Ja liten men liten, då är liksom. jag, Det är ett så, bra betyg i ja. sig. Men ja, Overwatch kommer vi inte förrän nästa år. Nej. Skarpt. Det kommer säkert komma massa öppna stängda betor i ja, samma Öppen ja. stängd beta. Ja, ja. Men, Så, ja, jag vet inte. Men du har inte testat något? Nej. Eh, jag lämnade över mina inloggningsuppgifter till, till LAN. Så han skulle få spela lite. Men eftersom de inte flaggade mitt konto för en typ strax innan 12 på kvällen så blev det ingenting. Och sen dagen efter så Tror jag att jag spelade Metal Gear faktiskt. Är det. Ja, nej, bättre... Ja, nej, jag, jag, jag har plöjt ner några timmar och det är kul. Men, ja. mm, som vanligt är Kenneth mycket bättre än mig. Så att det är för att han är ja. CSGO-proffs. Ja, han, han kan träffa folk och sådär. Ja. Ja, det, det är ändå kul att testa på World Watch just för att det är, det är riktat mot att det ska bli någon form av... Ja, lite. det är ett väldigt ja. stort släpp liksom inom Multiplayer mm. e-sport. Men, men ur ett sveklockers hårdvaruperspektiv är det väl är lite sådär. Just för ja. att det var väldigt lättdrivet. Ja, så, precis. Så, ja. Det verkar gå på det mesta. Ja, ja. vi lämnar spelen och går mm. in i testlabbet. Uh, Thomas testade en skärm med 5K-upplösning. Uh, inte helt lätt att driva runt det. Så man måste ha två stycken DisplayPort mm. ut. för att driva runt det. runt Heter UP2715K. Förutom att ha väldigt hög upplösning så hade den lite problem med färgåtergivning. Ja, Det är ganska mycket problem med när man typ ändrade ljusstyrkan så blev den var det turkos. Ja, den turkos. Blev. <laughs> så det var ju fint och sådär. Sen hela grejen med två displayport, den smula jättebuggigt ja. bitvis. och så där. Men det är väl samma panel i den här som sitter i iMacen. Ja, det ska väl vara det, eller hur? Bara att de, ja. Ja. Men eftersom Apple använder de bygger hårdvaran från de kan använda ett ful-hax i princip ja. överklockade displayportar man ska säga för att få det att fungera. Eh, medan här så krävs det stand, två standardiserade displayport ja, och det, funkar. Det, det Det är lite som om man tittar på MST. Ja, precis. Innan, ja, det är två. Att det är två halvor i bilden ja. och ibland synkar de inte och det buggar och man får inte bild och så vidare. Och eh, ja... Och dessutom då, det är skitsvårt att dra runt någonting i den här upplösningen. Alltså spelmässigt och skalningen till lägre upplösningar funkar inte speciellt bra. Och... Ja, Thomas konstaterar väl att för, vad var det, Jag med 14 000 kronor? Ja, jävligt det är ju skärm alltså. Ja, att liksom, om vill man ha de här pixlarna fine, men lite så. Ja, <laughs> det liksom, räcker inte 4K? Ja. Ja, ja. Man kan ju alltid få mer. Det är väl så. Det känns som en produkt som finns för att den ska finnas, inte för att det kanske är en bra idé. Ja, precis. Är så. Men Lite så. Ja, precis. Mm. Mer såhär, hur ska man säga, specifikationsknarkande. Liksom. Ja. Ja. Rekommenderas kanske inte. Nej. Nej, om ni inte har väldigt specifika krav på många pixlar. Ja. Och inte, spela. Och inte spela. Jag har ett Temport från Steel Series, deras Apex M800. Det som utmärker det är att det har deras egna brytare. Det är ju på tapeten nu att man utvecklar egna brytare. Sen är det ju en definitionsfråga om man har utvecklat dem själv eller om man... Ja, man beställer ju brytaren av ett företag i det här fallet, Kyle. Som gör jättemånga brytare nu åt alla andra företag som inte vill köpa Cherry MX-brytare. För att de är exklusiva åt Corsair oftast. Jag tyckte det var ett intressant tangentbord. Jag gav det bra produkt. Jag tycker det var lite åt det dyrare hållet. Det kostar 1900 spänn. Vilket fortfarande är lite mer än de flesta andra tangentborden där ute. Det har RGB-brytare, en bra mjukvara som följer med. Bra makrofunktioner, ganska bra funktionalitet överhuvudtaget. Men det följer inte med ett handlovsstöd, vilket jag tycker borde vara inkluderat i pris. Man kan köpa till ett original för 200 spänn. Liksom. Jag tycker man kan skicka med det. Men Bra produkt i alla fall. Det, det är ett intressant tangentbord för den som gamer. Jag tyckte inte att det var så skönt att skriva på. Jag tycker att jag skriver långsammare på det. det är lite jobbigt med tanke på att jag använt det de senaste två månaderna. Typ, <laughs> och du <laughs> ganska... bytte typ bara åh. Ja, precis. Det. Bara, är det så här det ska vara? Ja. Men För att spela så kändes det väldigt, väldigt bra. Och Det är ett bra tecken med tanke på att det är ett tangentbord gjort för att spela på. Var det är det som hade profil för att få danska flaggan ja, i ja men Och man kunde spela Snake på det. Ja, just det. På ja. själva tangentbordet. Och eh, MS-Ray. Och sen kraschade det va? Själva den. Eller någonting. Ja, det, det var, var något, någonting som, är, nej, precis, som var såhär. Man bara, hopp. Det Ja, det var ju synd. jävligt konstigt alltså. <laughs> det är intressanta med de brytarna också är att de är ju tystare än vanliga Cherry MX-brytare. Mm. Så då är det frågan, det skulle man kunna ha med som, som referens och ljudnivå testet med de här Silent-brytarna också och se om, om det är någon större skillnad eller om de bara är liksom, ja med Cherry MX är det här nya MX Silent-tyst men jämfört med andra brytare så är det inte så farligt. Mm, ja. mm, mm, mm. Det ska bli intressant test. Förutom det, det jag har jag testat ett chassi, eh, Core 500, från frightal design. Eh, det är ett mini-tex chassi i budgetsegmentet. Det kostar 650 spänn. Ja, det står där nere, precis. Mm. Eh, Plats för vattenkylning, stora luftkylare, stora grafikkort. Ja, mycket utrymme i format, kan man säga. Det finns lite små missar, typ så att dammfiltrarna är svåra att komma åt. Det är inte världens mest påkostade chassi, så det känns inte fullt lika kvalitativt som många andra modeller från frightal design, till exempel. Men för 650 spänn så det är en bra produkt. Jag mm. ja. två, två, produkt. Bra, två bra produkter. Bra produkt. Bra produkt. Bra, bra, bra. Ja. Men eh, annars så, så eh, veckans pryl. Veckans pryl. Det var inte igår kan jag säga. Nej, det, var inte. det var säkert flera år sedan. Ja. Ja, när jag var borta så började de här trilla in. Eh, både steam kontrollen och eh, Steam-link dök in. Och eh, precis när jag kom hem så var det typ sista dagen när jag skulle skickas tillbaka till avsändaren. <laughs> så jag hade, hade tur. Men jag fick plocka ut den, uh, har prövat på lite. Jag vet att uh, Kenneth satt och spelade lite CS med också. Ja, det också. Uh, han fick inte fullt lika mycket kills med steam kontrollen som han fick med just tembord Och det är, en, det är en väldigt, väldigt speciell kontroll. Ja. Det, är, det är bland den konstigaste handkontrollen jag har prövat. Uh, om man tänker på förväntningarna så måste jag säga att det känns väldigt annorlunda mot vad jag trodde det skulle kännas. Uh, men, uh, och sen någonting som jag inte alls förväntade mig var hur det här gyrot fungerar Att det fungerar så pass bra som det gör. Att det har väldigt bra känslighet. Och, uh, men det är mycket av en vanesak. Vad liksom. har du testat att spela för titlar då? Det är, det är främst uh, olika FPS-spel. Just för att tanken är liksom att uh, om, om du vanligtvis använder mus till och så går det till en Xbox 360 kontroll då tappar du väldigt mycket precision i den. Uh, uh, frågan är, kan man få en inte lika bra, men åtminstone mycket närmare precision med steam och Det är lite det som Valve trummar på också med den här. Och jag tror med en del övning kan man nog närma sig MUS i alla fall. Men inte, jag tror jag aldrig man kommer komma lika bra dit. Om man inte blir väldigt, väldigt bra på steam -kontrollen. Men det är just det att man, man måste lära sig om allting som alla uppfattningar man någonsin har haft om att steam kontrollen är ju skålad åt fel håll. Ja, jag vet. Jag tycker det, det, är jätte... det är lustigt. Alltså, den, den känns typ välbyggd samtidigt som den inte känns så jätte... Den känns så lite plastig bitvis. Det är väldigt, Knapparna är väldigt ja. klonk. Ja, precis. Det är väldigt... Den är högljudd. Alla knappar låter väldigt mycket. Och så, så Fjäderfing! Ja, precis. Det är mycket så här. jag vet inte. Ja. Ja, jag, jag, jag har inte hunnit testa den alls överhuvudtaget än. Jag skulle försöka göra den, med, men jag, jag vet inte. Jag trodde den skulle kännas bättre att ja, hålla i handen. jag trodde också det faktiskt. Men annars, alltså, jag gillar den, den låga. Ja, äg... lågspaken känns ja. riktigt bra. tycker ja, jag faktiskt. Ja, ja, knapparna ja. sitter lite fel ja. och lite små. Jag vet inte. Jag hade inte... förväntat mig. Jag vet inte vad jag hade förväntat mig. Det är väl det. Det känns som de flesta som har haft den under en längre tid, de som var den första vågen. De säger att ah, i början så var jag tvungen att börja på väg att typ lägga den på hyllan och aldrig mer köra igen. Men om man verkligen ligger i och använder den under en längre tid så kommer man att vänja sig. Och sen är det det här med att den kommer inte fungera direkt ur kartong med spelet. Du måste verkligen konfigurera upp den. Och det kan ta lite tid att hitta rätt inställningar. Sen finns det ju en community-del man kan använda andras profiler. Vilket kan vara bra, men oftast så är deras profiler helt åt helvete jämfört med vad du själv vill ha måste sitta och Och det är väl styrkan och svagheten? Att, ja, man kan att, göra, att du kan här. göra i princip vad du vill med det här. Sen vore det ju nu är inte jag testat så många andra typer av titlar, men typ RTS kanske skulle mm, vara intressant att testa. Ja, men det är testa. folk som har pratat om det, att ja. det är bra. Typ SIV liksom. Ja, men att precis. Och sitta i soffan liksom. Det ja. kan ju vara ett ganska skönt relaxing-spel att bara köra så. Så äh, men det, det, det är en intressant kontroll. Som det är just nu så... Sen är det det här att man helst ska köra allting genom Steam också. Mm. Och det kan ju vara ett problem. Man kan ju lägga till spel som, som icke-Steam-spel och sådär. Det blir inte riktigt, riktigt samma flexibilitet som en Xbox 360 eller, ja, eller liknande. Så äh, jag får pröva vidare. Du får låna hem den. Mm, Kika lite. lite på den också. Jag, ska väl, jag är ju mera sugen på alltså, spontant att testa, eller jämföra med att ta in någonting med nya Xbox kontroller ja, precis. Elite. Ja. För den verkar vara grymt välbyggd och man kan byta knappar och så. Här. så då, det är en helt annan prisklass givetvis. Men det vore ändå intressant att testa den till dator då mera. Det kan vara den bästa ankomstkontrollen som någonsin Ja, har den, den ser ju extremt välbyggd ja. ut. Verkligen. Men den här är annorlunda. Ja, ja. Ja, nej, jag ska testa. Vi får, vi får återkomma. Det kanske kan vara ett kul eh, komplement till en vanlig ankomstkontroll. Ja, kontroll. precis. Jag har ju bara ja, fyra under vardags Ja, precis. Så det Så så här. Ja, ja. Skitsamma liksom. Vi ska <laughs> försöka se ihop någonting på den här i alla fall. Ja, det blir väl ingen recension. Kanske nej, men kanske den, någon precis. form av så här reflektioner kring. Ja, om en månad återkommer vi med den här. Nu har vi använt den här och testat runt och då... Precis. Och sen ihop med Steam Link lite. Ja, också. exakt. Och testa runt lite. Tänk det är ju ändå en stor grej. Funderar på om man kanske skulle göra en recension på Steam Link i alla fall. Mm. Ehm, för det är en lite mer konkret produkt. Liksom. Så det är inte så mycket så. såhär, ja, den känns så här Utan den gör det den ska. Du ska strömma spel från din jäkla dator till den här lilla boxen. Funkar kan, det? Ja, nej. Du kan ju alltid ställa det mot framtidens produkt, en ZXT Doku. Ja, precis. Eller doku. Är den bättre än Doku? <laughs> ja, det kan jag säga på en gång att den Jag har bara använt den under några Ett. timmar. Men... Fungerar den? Ja, ja. ja <laughs> Kostar hälften så mycket? Ja, mycket bra. Ja, jag tycker det är, en, det är en intressant produkt för 550 spänn som den kostar. Var det inte så. samma hårdvara i Steam Link som i Chromecast? Det det? Ja. Så det är inga kraftpaket. Men det behöver inte vara det, är det, det, inte var det. Så, ja. Men Den har ändå AC-wifi och TP. tp. Ja. Ja, det är fan tur det. Alltså. Även ja. om man kör på typ 5 g och AC. det är fortfarande... alltså Jag fattar inte det här med folk som tillber trådlöst. Det är första... alltså jag gillar trådlöst i telefoner, bärbara ja. datorer och sådär. Men till mina grejer som jag använder. Sladd! du ska, ska vara där. Ja, fan alltså sladd är ju fan... De ju Wii U med sladd. Ja. Jag har köpt adaptrar och allting bara. Sladd. Trådlöst är bra för vissa applikationer, men när det gäller stabilitet och... Jag är kabelkramare ja, alltså, jag känner det. Men sen är ju mitt, min lägenhet är också byggd av typ, ja det är typ. Så att, eh, alltså fast jag ändå har en väldigt kraftfull rotel så, så täckningen går täckningen liksom knappt igenom lägenheten. I vissa delar av sovrummet, spår det blir inget. Och så. Bara, men vadå, ska jag ha en repeater fem meter från roten? Det är ju larvigt. Nej, det blir lite löjligt liksom. Fladd. Ja, löst. Yeah. Ja, det, var, det var det tror jag. Eh, yeah. Den här lanserades ju officiellt nu i november tillsammans Ja, ah, kommer med Haptik. Ja. Mm. Eh, tillsammans med SteamLink och Steam Machines. Så Steam Machines kommer nu på riktigt också. Mm. Eh, det tog några år till. Ja. Vad vi trodde eh, det, det är fortfarande lite oklart exakt hur konceptet alltså kommer paketeras. och sådär. Ja, Men det, det, ah, det, det återstår att se helt ja. enkelt. Men intressant att det faktiskt händer någonting. Egentligen. Jag har också beställt en sån här. Ja. Jag vet inte när den kommer. Den kommer Jag var i en annan wave än vad du var. Ja. Du var mycket tidigare än mig. Eh, ja. ja, då kan vi faktiskt ta Runda av här. Inte gå på lunch den här gången kanske? Nej, kanske klippa ihop det här och sen gå på lunch en annan gång. Lämna studion till Senare. andra. Precis, som ska spela in någonting. Koncept de har snott, ja. kan vi kalla det för. Tjuvkoncept. Ja. <laughs> eh, ja. ja, vi ses eh, om eh, två veckor. Då är det fallat fyra så då är det inte vi här. Nej, precis. Nej. Då har vi tagit ledigt. Vi kan vara vi sjuka. Vi är sjuka. Ja. Precis. Om vi inte är här då så är vi sjuka. Ja, Kenneth tar över. Vi hörs!